har ni sett, va? Rosa mannen. Nu rullar vi vidare i tv-kvällen. Det är alltså dags för Heja Friends. Hittills har vi kunnat se början på Sagan om Friends. Men nu i det här nyinspelade programmet så får vi mer koncentrera oss på tiden efter Melodifestivalen fram till dagens datum. Och som vi märker så har det ju hänt en hel del med gruppen sen vi såg dem sist. Det är 4 dagar kvar. Det börjar bli jättepirrigt. Jag kan knappt sova på nätterna. Jag är jättespänd inför det här. Och vinna den svenska finalen var väldigt stort. Det var det största som jag med min fantasi kunde föreställa mig. Och det här är större än det. Det här är en bonus och en upplevelse som jag tror att man aldrig får chansen att uppleva igen. Men hej! Hej! Jag tror inte att man kan jämföra vem som blir gladast för var och en har sin egen upplevelse. Men jag kan säga att jag har aldrig varit gladare i hela mitt liv. För någonting som vi har lyckats med. Jag blir jätteglad. Jag kunde knappt stå upp så glad. Fast chockad också. Det var så stort. Det var svårt att få grepp om det då. Jag tog flera veckor att förstå att vi hade vunnit den riktiga festivalen som Carola har vunnit innan, Lena Philipsson. Så, att det är samma. Melodi nummer 8, lyssna till ditt hjärta, Friends. När vi kom ner till Melodifestivalen så hade vi varit med om det en gång förut. Vilket kändes rätt bra, så man kunde ta det med ett större lugn än första gången. Vi hade väl lärt oss av det att vi inte tar ut någonting i förskott i alla fall, så att klart man hade haft sina funderingar. Men jag hade aldrig vågat riktigt tro 100 att vi skulle vinna det här. Det kan inte mer säga i alla fall. Det gjorde så himla mycket att vi hade en låt som vi trodde på. Då blev man ju lugn i sig och tänkte att man lyssnar inte så mycket på konkurrenterna utan man... Vi tränar på våra låt och vi soundcheckar våra låt. Det var där fokuseringen låg och så struntade jag alla andra. Jag tyckte vår låt var bäst. Och jag är jätteglad över att vi vann. För jag tyckte vi förtjänade det, för jag gillar låten så mycket. Jag kände att direkt när vi spelade klart vår låt och vi gick av, så var jag alltså jättenöjd, för man kände att det var liksom 100% Friends som stod på scenen. Jag menar, det kändes bara som att skönt, nu har vi gjort allt vi har kunnat göra. När vinner vi inte eller går det inte bra så ligger det utanför vårt område, utan då är det någon annan som bestämmer bara. Och melodi nummer 8. Melodi nummer 8. Det var en pina att sitta där, så inga... rummet där man sitter och... Jag var så nervös. Jag tänkte, jag går härifrån. Jag kunde inte sitta där ute. Men det var de första och sista tre, när man börjar räkna matematiskt så här, hur kommer det funka nu? Nu är det tre gånger kvar här. Och så reser sig Bert upp och bara, det är klart! Säger han. Och då blir man ju så här, vad fan, sätt dig ner! Det är klart! 132 poäng går till melodi nummer 8. Lyssna till ditt hjärta med Friends. Jag vet inte, jag fick en sån... Jag blev rädd när vi vann. För det blev så hysteriskt att jag blev rädd och jättemallig och...
chockad tror jag jag blev. Benen bara liksom, de bar inte. Det var inte många sekunder, men det var obehagligt. Nu får ni inte gråta, ni ska snart upp och sjunga. Grattis. Det betyder otroligt mycket för mig. Men det betyder ännu mer för Kim. Det betyder jättemycket för mig. Man kan drömma om utlandslanseringar och att det ska gå bra i Europa. Och det tycker jag är jättekul, men själva drömmen sen jag var liten, den är uppfylld. Okej, ska vi be oss in då? Jag fick ett råd av en tjej att skulle vi kunna vinna slagen var vi tvungna att tuffa till oss. Men jag tycker faktiskt att vi har gjort det. En till viss del i alla fall. Vi har en liten bit på. Kolla på Kim här. Det var det. Ja. Nu är det Det gör vi. Lycka till. Vad säger du? Jo då. Vi vinner. Nej, det behövs inte. Vi vinner lätt. Ja! Ja! De här en dag nu efter Melodifestivalen kan ju alltså innehålla precis vad som helst. Jag menar, det kan vara en fotning på dagen. Det kan vara signering på eftermiddagen. Och det kan vara spelning på kvällen under samma dag. Jag menar, sen efter Melodifestivalen har det varit så himla fullt upp. Alltså. Det finns liksom ingen tid över till någonting. Har du med dig din stålmansdräkt? Jag kommer ha min stålmansdräkt, byta om i telefonkiosken, slänga upp dig på ryggen och så flyga. Ja, risken alltså finns ju naturligtvis att de kör så hårt så de inte orkar göra framträdet. Och det är tufft fram till tävlingen, sen hoppas jag, sen blir det lite lugnare. Om du nu inte vinner, för då vet man ju aldrig vad det är på väg. Ibland måste man jobba. Vi har aldrig haft så mycket framgång heller som nu. Bråttom, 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 bråttom. Så att det är liksom... Det är bara att jobba på, men det blir tufft. Det är tufft, är det. Jag känner mig ganska sliten. Ja! Kvart i 10 har jag fått. Men, så jag jobbar. Ja, vi skulle börja spela för 20 minuter sedan ungefär. Ja, vi åker nu. Det är alltid så, när man börjar med någonting så då är det alltid mycket större och man är mer nervös för saker och ting. Nu spelar vi så fruktansvärt mycket så att den här jätteskakiga nervositeten liksom, den finns ju inte. Fräscht, kvinnligt, svarta tubsockar. My friend! Det absolut tyngsta på en turné som vi har haft hela tiden, det är ju att rodda. Alltså jag har ju aldrig stuckit under stolen med att jag hatar att rodda och det känns som att det är djävulens påfund där. Jag tycker sakerna och ting kunde flyga upp på sig själva och ställa sig på plats. Tony och Christian är här och ljuset. Frontljuset och så lamporna bakom oss. Och Stefan har hand om sina syntar och datorn och basen, han kopplar sina grejer. Och jag och Nina, vi kopplar in alla mic-sladdar, ställer upp alla gitarrer, ställer upp alla mic-stativ. Lägg av! Till någon annan som äter lite sexigare. Jag! Hela ansiktet. Helge, kan inte du vara ordningsman och dra schema för oss imorgon så lyssnar vi på det. Det är ju, vad händer imorgon? Imorgon är det Umeå och Äpplet som gäller. Ja. Och vi ska vara signering, skivsignering 5 på Lens. Det är väl det som gäller imorgon. Och så spela till 2:00 kan jag tänka. Jag har en liten lapp här. Det räcker nästan. Va?
On the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been. Ja, visst är de bra. Hur många låtar har du spelat in nu? Jag tycker att vi har blivit mycket mer tajta i gruppen efter Melodifestivalen. Det känns som att även om vi jobbar hårdare än någonsin, och även fast vi är mer utsatta än någonsin, så känns det också som att vi har blivit tajtare. Okej. Okay. Nina Jemma, vilken kontinent skulle rasista von Heimerssons bok med Dolly Parton i baksätet? Nordamerika. Och vi har ju lärt känna varandra extremt bra, måste jag säga. Man kan ju varenda vink hos folk. Man vet när någon blir irriterad eller är på dåligt humör eller är låg av någon anledning. Man frågar inte och tjatar inte och försöker älta någonting. Man har ju lärt sig, men man kan läsa varandra utan innan. När är Fattigvalen då? I Stockholm. Och då är den 17 i tv-bilagan. Det händer väl som i alla band att vi rycker ihop ibland. Men det som är viktigt när man bor så tätt som vi gör, det är att man på 5 minuter får man glömma det då, naturligtvis. Men man kan ju bli jätteovänner, men det händer ju vem som helst. Det är inget rosa skimmer över oss när vi jobbar. Vi är 5 personer eller 6 personer som jobbar astajt, självklart retar man sig. Det har varit konstigt annars. Bjurman har sagt våra mil och tämpat. Vem har du sett det? Bjurman. Det har stört mig rätt mycket att Nina har förringat sig själv så mycket. Att hon är lite blyg och så. Och jag tyckte att det fanns ju bara att gaska upp det nu och så. Men egentligen så, nu tycker jag det är rätt mysigt drag. För att hon är fortfarande helt oförstående inför sin egen talang och hur duktig hon är. Det är lite gulligt nu, för det är väldigt få i den här världen som har den sidan kvar. Telefon 6, det kallas det här för. Ja, just det. Vi är en mycket självständigare grupp nu. Om man jämför mot i början. Jag menar, vi vet vilken musikstil Friends ska ha ungefär. Man vet vilken plats man har i Friends. Liksom man känner att man behöver liksom inte konkurrera framför kameran eller någonting, för att man har sin plats helt enkelt. Det bästa med allihopa, det är väl att alla är ganska lättsamma. Det är inga djupa, svåra typer så här, utan som man behöver gå på tå för att vara orolig att man säger något olämpligt. Eller är det mycket eller något som är jobbigt, så tar vi det oftast med ett skratt liksom ändå. Det råder oftast inga sura miner. Jag kan säga en sak, att det är inte tur att vi har blivit det bandet som vi är idag. Det är inte tur, utan det är kompromisser som har kostat mycket blod, svett och tårar in emellanåt. Många slag för egot och mycket tålamod och respekt för varandra som gjort att vi har kommit hit. Och det har gjort ont ibland. Jätteont. Hej och välkomna. Hej, välkommen. Hej, välkommen. Hej. Hej. Hallå. Vad som händer här idag är att de är här och signerar, och det är alltid positivt att få hit dem så att alla kunder och personer får även se dem i live. Ja, tänkte få lite autografer. Ja, och titta på Friends. Jag tror att jag tycker om texterna de har, alltså de är fina. Kom fram, kom. God dagen. Mår du? Det är bra. Hej. Det finns 2 olika sorters signeringar som vi gör. Och det ena är att vi bara skriver. Alltså vi sitter vid ett bord och så kommer det folk som vill ha en autograf. Och så sitter vi i en affär där affären säljer skivor samtidigt då. Eller så är vi på ett typ köpcenter eller ett sånt ställe där vi spelar ett par låtar. Och sen sitter och signerar och säljer skivor. Och det är ganska mysigt. För då får man träffa barn.
på nära håll. Det är mina största idoler. Är det så? Var det Vad heter du? Marilys. Ja, tänk vad roligt att få gå in i en affär och köpa en temugg och sen gå hem och använda den temuggen. Det enda vi kan köpa det är trosor. Det behöver vi ha hela tiden på turné. Vi hinner aldrig hem och tvätta. Välkomna till Umeå. Tackar. Hur känns det att vara superkändisar nu då? Ja, nu vet jag inte om det är det. Nej. Det här är skitkul att se. Nu ska vi helt enkelt träda in i kärnan av någonting som jag inte förstår mig på riktigt. Vi ska gå bort och se vad det är för människor som håller till i husvagnarna här och se om de har fest. Får vi komma in? Ja, det är klart. Åh, vad trevliga folk är här. Häng med då. Vad sa du? Lite tråkigt. Kommer ni ifrån då Göteborg? Ja, då var det kommer jag ifrån. Nej. Det här är bra. Han känner inte igen oss. Kul. Och ändå fick vi lov att bara kliva in och filma. Idag ska vi fotografera för Veckorevyn. Det kan vara så här att i början så går det lite långsamt. Men sen går det undan om man har rätt ljus och får rätt känsla och så här. Kan du se. Som läget har varit efter Melodifestivalen så har det varit otroligt mycket jobb som vi inte har planerat in i våran kalender. Utan saker som det är bra för oss ifall vi gör. För att fånga upp och nå ut till alla målgrupper och så. För det är ett otroligt bra tillfälle att marknadsföra sig på. Vi skulle ha slips och skjortor på oss. Då skulle vi ha svarta runt ögonen. Det skulle vara tuffa. Jag gillar ju. Det här är ju verkligen min stil. Alltså. Jag tycker det är oj. Jag har haft jättemycket nytta av stylister. För min egen del. Tur att det finns. Kan man inte tro när man ser mig idag med en Alphonse Åberg t-shirt, men... Titta ner upp nu. Sådär nu. Backa lite steg. När jag tittar på mig själv i tidningar så det känns inte som att det är jag. För det första så är jag snygg. Jag vet inte hur det känns. Det känns konstigt att se sig själv på bild. Söt. Ja, här är vi i Lidköpings Folkets Park faktiskt. Lidköping och vi tittar in i en av logerna. Här har vi Nina. Hej. Vad gör du i min loge? Vi ska börja med något som inte är för svårt tycker jag, utan vi ska börja med något som är lite kul och lite enkelt och lite glatt. Och det är att ni sitter i bilen. Och sen så har vi de två vackra kvinnorna på taket som står och ylar i natten. Bilen vi har jobbat mycket med Åkerlund innan så att jag har gjort det här förut. Vad bra. Nej, vi kommer köra en tvåa, tror jag. Ja, för att bara tänk på att det är mörkt här inne. Det är bra. Musikvideon kom till av att man måste ha en video för att representera låten. Plus att, ska man nu slå sig in på pop, i popvärlden, så är ju en video väldigt bra. Det når ju ut till massor och en helt ny skara människor.
Eftersom vi har slutat röka, Bert, så är det inte säkert att taket håller längre som vi äter. Då råkar Bert igen. Men kan jag inte lägga ut några mattor här bredvid eller någonting? Fallskärm. Jag tror att det underlättar att ha en musikvideo för att slå. Av den enkla anledningen att det blir mycket större exponering på låten. Inte bara i radion, utan i tv också. Nu kan du starta playbacken. Mitt jobb som regissör i den här Friends-videon är att coacha bandet på ett sådant sätt så att de kan känna sig så avslappnade och lugna som möjligt. Det är väldigt långa dagar i en musikvideoinspelning. Det är mycket att tänka på. Det är mycket personer som springer kring runt omkring. Det är deras första musikvideo. Då är det extra jobbigt. Och då är det viktigt att vara med där hela tiden och ge dem det stöd och att man coachar dem på ett så positivt och energifyllt sätt som möjligt. Okej, då kör vi. Rulla playback! Jag känner Bergman kommer ringa nu inom kort, vet jag. Jag har varit och snackat med honom lite grann. Han har sagt att jag är en oerhört talang. Det är så. Du tittar på skärmen. Jag säger, nu händer någonting på skärmen. Då tar du upp den. Säger, okej, okay, nu har vi ett larm här på Andra Långgatan. Och sen så tar du ner. Larm på Storgatan. Ska vi ta den? Jag trodde liksom att musikvideon och spela in det skulle vara en kanske en dröm då. Liksom så här, wow. Men så har man redan så mycket tv-vana redan så att... När man väl kommer dit så är det inte så märkvärdigt. Okej, då rullar vi playback. Jätteroligt. Jättebra. Själva idén med videon är att Friends kommer att vara en liten kärlekspatrull som utåker i sin bil. Och de patrullerar omkring i en fiktiv stad. Det kan vara vilken stad som helst, en stor stad. Och där har de en liten sambandscentral där en av medlemmarna sitter vid en skärm, en radarskärm och tittar. Och där får de då olika alarm reda på när folk håller på eller är otrogna. Då hoppar du in en liten bit i så bilen. Du kommer så där in att jag så. Precis, så sen går vi. Kom, varsågoda! Jag tror att vi måste säga att... Det är slut för idag, tack för idag! Det blev den bra alltså. Det är jättebra. Idag skapades filmhistoria kan jag säga. Två tunga, unga, lovande skådespelare gjorde idag den här fantastiska prestationen. Det var jättekul att göra videon. Det var kul att veta att det här är vår första video. Det är också något man har drömt om att få göra. Jag tycker videon var bra. Sen har jag sett bättre videor och sett betydligt sämre videor också. Ja, hej, vi håller på att göra en reportage om barn i Småland här. Och ja, ni ska få en bild om man har det. Ja, i vår resa genom Sverige som vi nu landat i Bios och vi ska undersöka hur barnomsorgen i Småland egentligen fungerar. Och Kim, jag vill ha ett exempel på vad man gör av barn och hur barnomsorgen fungerar så ser man ju klart och tydligt att de finns i lador på väldigt, ja, kolla på väldigt små ytor. Det finns mycket att göra i våra kommuner ut i landet. Jag tycker det är bedrövligt. Vi får göra någonting åt Smålands Kom nu. Nya låtar. Så fint besök idag. Ja visst, kom igen nu. Ja. Får gå till de andra här. Så ni får börja jobba lite. Ja, i och med att vi vann med Lysetalen så skulle vi göra en engelsk platta så fort som möjligt. Man bör ha en skiva färdig om man ska ha en chans att slå i Europa när man... Ja, när Eurovision som kontesterar då. Det här är Tim-Ola Åkansson. Den här går också att göra för svensk toppen sen på svenska. Friends styrka är ju att det är två tjejer som sjunger, vilket är ganska ovanligt. Sen har de två killar som är duktiga att sjunga också. Tar vi nästa. Så det är ju en väldig variation och man kan använda mycket roliga låtar, annorlunda låtar. Så de låter ju inte som något annat band.
vill vi ha med. Vilken är Tombardi? Ja, men den är klar. Den har vi redan gjort färdig. Nästa bakgrund och allting. Ja, och ja fortsätt. Vilka låtar som kom på skivan bestäms ju utav först något slags samspel mellan... Vi får in massor med kassetter till Marianne Records och så kommer förslag. Vi lyssnar på då låtar som filtreras utav Marianne först och främst. Sen säger vi, den här låten tycker vi är jättebra, den här vill vi spela in. Sen kan det vara låtar som vi absolut, nej det här vill vi inte ha. Och då brukar vi, ta bort den. Jag vet att inte du gillar den. Nej, alltså jag säger inte att jag inte gillar den. Jag tycker att hans andra låt, Never Give It Up, är fan så mycket bättre. Men det tycker inte jag. Sen har vi å andra sidan Batch favoriter som vi brukar kalla dem. Och det spelar ingen roll vad vi gör. De ska med. Jo, men det är faktiskt en bra låt. Och den kommer bli bra, Christian. Lita på mig. Jag vet att du ibland ifrågasätter mig där. Och men, du bara poängtera att alltså, även Solan har sina fläckar och även profeten kan ha fel. Men jag har fel också, absolut. Men det var väl ganska... Absolut, ja men jag har fel många gånger, men jag måste våga ha fel. Precis. Om jag inte vågar det så gör jag ingen bra alltså. Så att jag kommer säkert ångra någon av de här låtarna som vi har prackat på er nu. Men jag tror att ni är ganska nöjda med låtvalet. Absolut. Ja, det är det. Ja. Du får inte slog dem att vi skulle ta vad det är. Nej, jag känner mig hej Friends! Hej! Eller snarare delar av Friends. Stefan, Tony och Christian är hos oss i studion och hälsar på lite grann. Ni är ju på turné nu och idag så är det Karlstad som gäller. Och Sandgrön. Dansbandsvecka. Ja, välkomna hit. Hur stort var det för er att vinna Melodifestivalen? Oj. Det var så här. Och då visar sig man är tecknen. Nej, men det var faktiskt... Jag tror att en anledning till att man orkar med detta yrket ibland när det är som tyngst, det är att man kommer nära varann, eller liksom som vi Friends. Nu känner vi varann så bra, och största anledningen tror att man klarar av en grej. Hur kommer det gå för er nu då i Danmark? Ja, vi håller tummarna själva. Hur känns det? Hur har ni laddat och hur tror ni att det kommer gå? Vi har nog inte börjat så här laddat sådär riktigt. Den här laddningen vi gör varje vecka eller flera gånger i veckan, det är att spela låten hela tiden så den sätter sig liksom. Den första tiden vi får att ladda, det är väl när vi åker ner. Och det är en vecka. Ja, det är en hel vecka. Så man hinner slappna av där mycket och ladda då liksom. Vi har så mycket att tänka på nu så att vi har ingen tid att tänka på Melodifestivalen, tror jag. Mm. Vi håller tummarna för Friends i Melodifestivalen i Danmark. Lycka till och så lycka till ikväll också. Tack. Och tack för att ni kom hit. Tack. Friends har ju väldigt bra bugglåtar. Väldigt roligt att dansa till deras musik. Ja, jag håller med. Jätteroligt när det är större orkestrar här, så måste man passa på. Stämningen då är ju jättebra. Det är mycket folk och det är fullt hus. En lyckad kväll är när man får dansa alla bugglåtarna. Då var det en lyckad kväll. Den april för 2 år sedan träffades vi här på dans. Jag älskar att röra på mig, så jag har... men den där vet jag inte vad han tyckte om. Jag upplever oerhörd glädje när jag gör så bra musik. Liksom. Jag vill bara hoppa omkring hela tiden egentligen. Det är något speciellt egentligen. Min roll i Friends, det består i att vara med på giggen så att säga och spela trummor liksom. Det är mitt jobb, jag är trumslagare.
anledningen till att jag fick det här jobbet då, det var ju att deras förra trummis som heter Marco då, som jag aldrig har träffat, men vars trumspel och jag då plankat liksom, han hade hoppat av. Och för sluta Marco, jag har ingen aning, ärligt talat. Jag kände att till slut så svävade jag iväg lite. Jag visste varken in eller ut med någonting. Alla bara dunkade i ryggen. Visst vad bra du är och sådär. Och allting var så himla positivt. Så att det märkte jag speciellt när jag hoppade av Friends. Det tog några veckor, en månad liksom att komma ner på jorden. Och då märkte jag ju verkligen att kände jag jättestarkt liksom att... Det där är inte min grej. Det, jag har varit ute och cyklat liksom. Jag har aldrig hållit på att lyssna på dansband eller slager. Utan jag vet faktiskt inte varför jag har gjort det hela grejen. Det här kanske låter lite konstigt, men jag sökte aldrig till en dokusåpa. Jag förstod inte riktigt vad jag sökte mig in i. Det var väldigt förvirrande i början att se sig själv i tv. Otäckt skulle jag vilja påstå. Jag tyckte inte alls det var roligt att se sig själv och... Nej, det är inte min grej. Man tänkte ju både och, ja, jag ska hoppa av. Nej, det ska jag inte. Nej, jag köper det här. Jag vill få ju pengar, bra pengar liksom och så. Rickard, ska du stötta? Men det funkar inte hur länge som helst. Jag anser att jag håller på säkert ett halvår liksom och bara höll med och... Inte kanske hade någon egen vilja riktigt. Jag följde strömmen helt enkelt. Och det är nog lätt att göra det när man är så pass hypad och alla berömmer den och så. Det är lätt att följa strömmen då. Men nu känns det väldigt bra. Jag ångrar inte att jag har hoppat av Friends. Alltså. Jag vill att Friends ska vinna. Det skulle vara kul. Nej, de vinner. Det är helt klart. Jag är helt övertygad om att de vinner. Ja. Ursäkta, ska ni åka från Kårsta nu? Ja, vi tänkte vi skriver inga autografer nu, vet du. Nej, inga autografer. Nej. Rätt är det, vi är borta där med Bengt och pratar faderhälsningar med den här familjen. Vi sitter där. Så gör han en poa. Han poar. Han poar det, så det kommer applåder. Och sen blir applåder, klipp publiken och sen tillbaka. Då är musiken igång så han är kul för det. Så det är helt lugnt. Kan ni hålla inte så mycket när bilder tittar på mig? Tittar riktigt in? Ja. Okej. Okay. Vad är det som händer då? Det är en massa wailers och vi har ju inte hunnit plugga in låten. Som inte är okay, svår att synka. Vi har inte gjort det en gång. Det är en jävligt bra låt. Tycker du? Ja. Vad kul. Baby. I want you to want me the way that I want you, the way that it should be. Så här är det alltså när låten är så pass ny så man inte liksom har... Man har bara gått in i studion och sjungit den och sen så har det gått ut eller in där när man sjöng och så ut där. Så nu när man ska göra tv-jobb så här fort inpå man har spelat in låten precis. Då får man sitta så här och repa in i det sista. Hur fan var det nu? Vi har ju ingen tid för att repa. Och nu på scenen Friends med låten I'd Love You to Want Me. When I saw you standing there, I felt the love my chest. And when you moved your mouth to speak, felt the blood go to my feet. Now it took time for me to know.
yourself years ago. Och här är nya singeln. Visionen med Friends är att bli ett etablerat popdansband, typ av bass. Man får en fast grund att stå. Gärna att man kan lyckas, kanske nordiska länder. Självklart vore det roligt om man fick en låt som funkar utanför Sverige. Mina viktiga egenskaper är ju att kunna bedöma folk, bedöma artister, bedöma kompositörer. Det är ungefär samma som att lagledare i ishockey eller fotboll. Coach. Ja. Vad spelar han för mig nu? Hur är Paula då? Det är okej? Okay. Ja, bra. Det är klart att det är det. Jag kan uppfatta mig som tuff och så affärsmässig och hård. Det är bra drag i körerna. Som innovatör alltså är ju väldigt bra, måste jag säga. Där kommer mycket bra idéer. Men det är att jag också snappar upp dem ifrån andra som kommer kanske en snarlik grej som jag då snappar upp och kanske förädlar. Jag har ju alltid varit på IT hela mitt liv. Alltså jag började 5 års åldern och har idéer. Egentligen är min karriär fantastisk. Jag är den mest omusikaliska genom historien som har lyckats driva ett svenskt bolag så länge och så framgångsrikt. Så egentligen fattar jag inte hur det har gått till. Det är lite otroligt. Ändå kan jag vet hur arrangemangen ska vara och hur det ska spelas. Och då borde undersöka mig faktiskt för att analysera det. Hej på er allihopa. Nu ska vi in till Stefans rum och hälsa på och se vad han gör för något. Faktiskt. Så här kommer min kjol. Var det din tunika? Det är min kjol. Han ser inte för snygg ut. Kolla nu. Hör ingenting. Men det kan bero på det, jag vet inte. Skulle kunna vara det. Vi tar dem som det är lite ljud istället. Vi tar dem istället. Det blir bättre då. Varsågod. Tack ska du ha. Like a whispering child. Jag tycker det är jättekul studio. Jag kan många gånger tycka att det är minst lika roligt som det gör live. Alltså. Man vet inte vad slutprodukten blir. Det är det som är så fruktansvärt spännande. Man lägger på grej på grej på grej och så växer det fram och så får en helt annan formen vad man trodde från början. Så det är ju jätteskoj, verkligen. Det är lite för högt för mig så här tidigt på morgon! Fort, kör! Vänt, det kommer ju bryggan där sen som Nina sjunger på sen. Så kör vi vidare på refrängen. Så sätter vi där. Kör en gång till, annan från versen och så fram till refrängen då. Like a cry in the night, I can hear your call. I will give you all. Den som bestämmer låtarna på skivan är ju, dels är det då i Friends är det Bert självklart, men också i samarbete med, han lyssnar på vad vi tycker som producenter, bandet och andra människor på skivbolaget också självklart. Och så att du tänker på brygga och refräng. Tänk på din blend, ja, att den liksom att, och sen att du lyssnar på körpaket så, det är jätteviktigt. I will give you all. I believe in you and me. I'll be by your side. I will never say goodbye, no matter how I try. När det gäller Friends så kan, de vet ju vad de gör och de kan. De går in och lägger sång och det funkar bra och allt va. Och det är väldigt viktigt för oss då. Ja, vi är nog ganska eniga när det gäller Friends i framtiden att de har stora möjligheter att lyckas.
inte bara i Sverige utan i Europa och utomlands. Eftersom de har kunskapen, låter bra och ett bra band. Och med bra låtar och rätt lansering så skulle de kunna bli hur stora som helst, det är jag övertygad om. Det är så bra! Jag tycker att det bara jag har rört i tårar när jag satt där ute. Jag tycker att det var så falskt. Så falskt. Nej, det var jättebra. Ja, tack. Klart och slut för den här lördagen. Eller det är vettigt för måndag då. För bra val, vad är det? Hur mycket folk var det? 2-7. Fullt va? Helt underbart. Fruktansvärt roligt. 38 000 live och jag vet inte hur många miljoner det är på tv, men det är ju enormt. Där borta ligger de kanske. Det är mycket tankar just nu. Det är... Jag börjar bli jätte... Jag är inte nervös, men jag är så himla förväntansfull. Och det är det jag gör. Hulda heter hon, va? Du får inte ut... Men ni måste komma upp lite mer, ni får stå där nere. Och sen måste ni sprida ut er lite mer. Ja, där kanske. Journalister har ingen aning om, men det känns som de är överallt. Jag vet inte hur många de är, men de är fan överallt. Och så tittar ni på mig nu då, och ser jätteglada. Vi har ju aldrig varit med om det förut åt er. Ja, det är alla möjliga stora tv-bolag som ska göra intervjuer och radio och stora poptidningar. Och så det är väldigt mycket en del av dagen här nere. Ja, hej! Ett första intryck av Eurovision Song Contest i Danmark. Oj, jättestort. Jämför man mot Malmö när vi vann där så är det ju detta 100 gånger större. Vi har ett jättefullspäckat schema, alltså det finns inte 5 minuter över. Man går liksom från ena presskonferensen till nästa hela tiden. Jag menar, det får man ju ta när man är här, man vet ju om att det ska vara så mycket. Jag tycker att ni ska sätta den på rubbet, det var ett tag sedan. Ja, det var länge sedan. Tackar. Tack. Tänk vad danskarna tycker det här är stort. Det är så stort i det här landet så det finns inte. Jag tror nog våra flickor är mest nervösa. För att dels det är ju naturligt, de har massa danssteg och de sjunger liksom låten mest. Så att de är nog mest nervösa för att de ska trampa fel eller någonting. Jag ser att scenens djup är på typ 20 meter, någon så här hysterisk. Ja, det är väl bra det. Jag sa att jag och Nina vill få åka sparken. Det ena läget är att göra det lika bra som i Malmö. Och kanske till och med bättre för att det finns så mycket folk som kollar och så. Det andra är att man får en fullständig nervkollaps och inte kommer ihåg någonting. Det värsta som skulle kunna hända är kanske att någon av tjejerna ramlar eller något sånt där. Det kan jag tänka mig. Eller glömmer bort texten totalt liksom. Inte har en aning. Det ser väl inte så där jättebra ut, men jag tror att vi är ganska väl förberedda ändå. Den som vinner Melodifestivalen. Det går det hyfsat. Ja, sätt på den nu. Okej, tack så mycket. Sätt i den istället för sig. Ja, det känns ganska bra tycker jag. Det är klart att det är, varje gång hon säger att konkurrenten är bra så är det klart att vi tänker, herregud, det kanske inte går om dem. De får tuta bäst fan de vill. Är det okej eller? Det är bra. Ja, bra. Då får du rösta nu på den här. Bra. Hej då. Okay.
Sverige är bra däremot. Så rösta på den. Den kommer vinna. Va? Ja, annars så drar jag in det tillstånd här och kör de här grejerna i fortsättningen. Nej, men det är klart att det är så här att jag har ju hört min låt så mycket så att för mig är det lite svårt att bedöma och jämföra låtar alltså. Det är ju så, jag tycker Frankrike är en fantastiskt bra låt. Som jag själv gärna skulle spela in och jag tycker Malta är bra låt. Jag tänkte jag hade en skiva med till så du kan förbereda morgondagen. Vad säger du? Nej, nej. Men de är bättre än Danmark va? Den syns jag dåliga. Ja, du tycker jag. Bra. Då röstar du om du tycker det är bra nu på... Ja, det är bra. Kanon. Så här sitter ni. Hej. Herr Karlsson. Precis. The King. Angenämt. Precis. Det är ju roligt att se er. Det var inte igår, du. Jag får bara lyssna på er på skivan. Ja, vad säger ni nu då? Inser ni hur stort det här är? Det är rätt stort här nu. Det är väldigt stort. Ja, ja. 3 meter. Otroligt stort. Men det är viktigt nu att ni... Att, det är tufft alltså det här jobbet att ta hand om alla som tjatar på er. Men det är viktigt. Det är det bästa ni kan göra under den här perioden. Och sköta journalisterna. Jag kan säga så mycket som att den största drömmen var att vinna den svenska uttagningen. Och det har vi gjort. Ja. Men däremot de mardrömmarna som man har på nätterna nu. De är inte så himla roliga när man väl är här och ska representera Sverige i den stora finalen. Man är orolig även när man sover. Ja, eller så. Ja visst. Jag drömmer massor med de här mardrömmar om det här. Vad du drömmer? Vad har du? Nej, det är bara massa. Att jag trillar och jag... Glömmer texten och koreografin och att jag snurrar på de där jäkla hålen som var i golvet. På... Det är hål i golvet, alltså det är galler, så det går inte att klacka fastnar. Ja, nej, nu får vi gå vidare. Ja. Nu kan vi inte sitta här. Nej, bra. Vi ringer barnen där. Chanserna för att vinna, det är ganska stora. Det är alltid tufft att vinna för att det är så lite som avgör. Och det är så mycket politik mellan olika länder och man vet aldrig det spelet exakt. Men jag tror att vi har jättestor chans. Är han beskyddare i så fall alltså, om ni rösar på Sverige? Ja. Bra. Du gör det här. Yes. Vinner vi på lördag eller? Ja, om du stannar kvar i Danmark och röstar. Jag gillar bara öl och korv. Det var omöjligt att värva. Jag tycker vi har jobbat stenhårt sedan första dagen med Friends. Att vi vann i Malmö tror jag beror mycket på all den tid vi har lagt på att verkligen lära känna varandra och kompromissa och komma fram till att vi vill fortsätta jobba med varandra. Och det känns skitbra.